Okej, try not to get pinched. Okej, $1,000. Oh, har vi till? Nej, vi är 500 kort. Där är en telefon. Oh, vänta, jag ser en clothing store. Det borde ju ändå vara ta bort min wanted grej. Man kunde inte springa här. Vad som ni vet, jag kollade bara. Så nu behöver inte ni kolla det om ni spelar spelet. Guantanamo outfit. Okej, okay. I'm running. Dude, where's my car though? Hur? Det är skönt att man inte har någon stamina. Så man kan bara springa liksom. Oh nej. Oh shit. Ah, mistakes. Mistakes were made. Ouch. Jag är på väg. Men polisen skjuter mig. Serpentine. Serpentine. Aha. Can't catch me. Can't catch me. Hurt. Oh shit. Jag zigzaggar, men it's not doing nothing. Ty på dig själv. Oh shit. Orange is the new clementine. Funny. Hej, Henke. Jag tror inte att det här är det bästa sättet att springa. Jag tror man bara ska springa. Aj, okej. Hello, I would like some new clothes, please. The ones I currently have are multiple bullet holes in them. Feel free to look around. Just let me know if you need anything. Oh, det här är musiken för första. Jag kan inte gå hit för att browsa, utan jag måste gå till henne. If you like what you see, let me know. Leather jacket, det har vi redan. Casual suit and a raincoat, det är ju fett. Här är en vanlig casual suit. Okej, jag vill ha en raincoat suit alltså. Vilken färg? Bajs, ohälsosamt bajs eller annat bajs. Vi kör ohälsosamt bajs. Perfect fit. Ooh. Enjoy your perk. Hubba hubba. Nu måste jag stjäla en bil utan att snuten ser mig. Jag vet inte vad min bil är. Det är så här. Jag antar att den är här borta någonstans. Okej, så det är en massa poliser där borta. Då vill vi inte sno en bil framför dem igen. What's a mistake last time? Ser du någon parkad bil? Oh, där har vi en parkad bil. Jag tror ägaren skifflar snö här. Undrar om han kommer se och bli sur. Oh, den där ser nice ut annars. Ser du också en massa folk? What the heck? Hubba, hubba. Den här. Ser inte den här trevlig ut, eller? Jag ska bara ta mig in i min bil här. What? Aha. Jag kan inte lockpicka den här. Ja, det kommer polisen då. Ja, det där var inte min bil. Det här var min bil. Jag var lite confused. Hallå? Ja, vänta. Backspace. Jag höll inte in den tillräckligt länge, tror jag. Jag ska se. Det här funkar. Men jag håller in jättelänge. Ah, där är jag. Ah, oh, fan. Haha, fucking idiot. That's what she said på att jag inte höll in den till länge. CNR, Truth. Central Radio. Central Radio. Vanligtvis när man hoppar in i bilen nu så brukar de snacka på radion om brottet de precis begått. Det kan vara lite kul. Hot off the ECNR news desk, ladies and gentlemen, but we have a breaking news story involving a shooting. Yes, it appears at the Westside Mall. Varför är det så lågt för? Audio. Not much in the way of details here, folks. Forgive me as I go through it. Well, it appears that the police have exchanged gunfire with unknown suspects. Arrests have been made. I repeat,
Arrests have been made, but all Empire Bay residents, for their own safety, are advised to steer clear of the area until the police have completed their investigation. We'll have okay. more on this important story as we receive. Jag kommer definitivt emails. Stay away I'm from the area. Foxberry on Empire Central Radio, ECNR. And now, back to the music. Det är hur hög volym som helst istället. Perfekt. Lägg hur smidigt som helst. Let's go. Jag vet att han körde in den här bilen och bara slog gnistor överallt. Oh, NPC drivers, you so cray cray. Jag tror alltid att det där är infarten, men det är det inte. Okej, okay. Vi behöver inte bry oss om att spara den här bilen, känner jag. Kolla vad snygg han är alltså. Mm-mm. Jag kollar lite fort efter magasin. Oh! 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 Henrik, blunda! Woo! Där. Okej. Okay. Sleep. Just bed. Och det är en polis utanför fönstret där. Nere. You ain't gonna catch me, copper. Hey there, handsome. Hi there. Joe ain't here right now. He said for you to meet him for lunch at Freddy's. I see. Too bad you were passed out when I came in. We could have partied. Maybe next time, doll. Bye. Det är ett sådär spel som får mig att vilken konstig min. Det är ett sådär spel som verkligen får mig att uppskatta hur långt vi har kommit med voice acting i gaming. No offense till Lady, men... Jag fortsätter fan på The Fonts, alltså. Leather Jacket. Det var nice. Nu vill jag bara kolla, eftersom det var en tidning i trapphuset innan, så vill jag bara kolla våning upp och se om det kanske ligger någon här. Icke! Och så att man inte måste tvinga in ett potentiellt kärleksintresse. Ja... Jag är osäker nu när jag tänker efter, jag är osäker på om vi faktiskt, alltså om hon faktiskt är ett kärleksintresse eller om det bara är så här random brud typ. Det känns ju som ett kärleksintresse, fast hon känns ju också som att hon inte är till. Fuck you, oj. Stupid broad! But get the hell back here! If you can't dumma drive, värna. You should stay home where you belong! Wow. Hey, isn't that Joe's girl over there? Skön han verkar. Well, one of them anyway. See what's going car, on. I'm gonna smack up yours. Kan jag bara skjuta honom här? Fucking car. For science. Okay. So, how you doing? Lady? Lady? Ja, det är arslet för grimmade bana. Jag tror inte att det vill säga, jag tror att det ska komma en cutscene när vi har typ vunnit en fight mot något eller något. Okej, okay. Det kan vi fortsätta science. Var är the gas tank på den här bilen? Var är the gas tank på den här bilen? Där. Så om jag... Okej. Okay. Jag hade ju hoppats på att den här skulle springa, alltså. Jag kan inte skjuta henne, tror jag. Nej.
Jag tänker om jag kan spränga henne. Nej, så skjuta som det fönstren. Vi får ta retry mission, tror jag. Jag hoppas att den sparade. Tjena, Duster och Saru. Kom in samtidigt. Chapter 5, The Bus. Ja, men det här har vi inte gjort. Kan vi skippa den där? Okej, så skjut inte snubben innan vi hinner konfrontera dem. Got it. Men Saru, Saru. Saru, who? Straighten up and fly right. Just det, sen skippar vi den här. Hey, isn't that Joe's girl over there? Well, one of them. Oh, det är Joe's girl. Smack up my car, I'm gonna smack up yours. Det är ju värt att notera när det snackar kärleksintressegrejen. Look at my fucking car! Okej, det var den här vi skulle göra. Hey, pal. Fucking Elvis wannabe. And who the fuck are you? Somebody who doesn't like hearing you talk to a lady like that. Yeah, so why don't you shut the fuck up and leave while I'm still in a good mood, huh? What, is she your girlfriend or something? Well, if she's not gonna pay for it, you will. One more word, and you're gonna need a new set of teeth. Now get the fuck out of here. That was the word. Vänta, dra. Ja, jag får inte dra vapen. Jo då. Nej, hon blir fortfarande rädd. Fuck, I made a huge mistake. Tredje gången gilt. Fan också. Jag tänkte bara så här, ah, men jag vinner fighten om jag skjuter honom. Nej. Ja, men jag vill ju bara tänkte det är snabbare än att hålla på att slåss. Jag har ju en pistol. Varför ska jag slå ner någon om jag kan skjuta dem? Det låter fel, men still. Okej. Okay. Tredje gången gilt. Ja, eller hur? Så, skip. Hey, isn't that Joe's girl over there? Oj. Well, jag gick på fel ställe. You smacked up my car. Oh, jävlar vad jag flög. Smack up yours. Look at my fucking car. Okej, kan man skippa det här? Hey, pal. Knock it off. And who the fuck are you? Somebody who doesn't like hearing you talk to a lady like that. Vad fan är det där från? Det där, I don't get angry, I get stabby. What, is she your girlfriend or something? Vad kommer det ifrån? Well, she's not gonna pay for it, you will. One more word, and you're gonna need a new set of teeth. Now get the fuck out of here. That was the word. Okej. Space. Okej, 102 attacker och sen... Och jabbar, så det är bara... Oh. Där ja! Thanks, handsome. I owe you one. Do you want to come over to my place for a piece of pie? Yeah, thanks, but look, I really gotta get going. Mmm, you like it, I promise. I gotta get going now. I'll see you around. Ooh. When the moon hits the sky like a big piece of pie. Det är den här versionen i alla fall. That's a murder. Taxibil. Sportbil. Fulbil. Självklart tar vi fulbil. Hur var det i Knivsta, Duster? Står det kvar efter gårdagens vansinnes Valborgs majbrasa firande? Jag sa att de hade extrem fyrverkeri-show. Jag sa att de hade byggt ut det till julskåpen. Innan nedrans blir konfust. Duster är inte från Knivsta, men har släkt i Knivsta. Idiot släkt i Knivsta. Remind me. Get out. Open the door. Jag måste säga alla moves jag gör.
Hey, fellas. Hey. Hey, Vito, this is Luca Garino. We'd like to talk to you and Joe. Luca, this is Vito. Good to meet you, Mr. Garino. No need to be so formal. Call me Luca. Take a seat, Vito. What can I get you? Same thing I did. Hurry it up. I heard about you running with the mix. Great fucking story. And I want to congratulate you too on a job well done. Salute. A salute. You guys did a hell of a job. Samma nu? Eller blir det bra igen? Samma nu? Eller blir det bra igen? Det låter som att det blir bra. Okej. Skönt att man inte behöver starta om OBS för det här. Det är min voice meter som brukar balla ur ibland. Då måste man byta input och byta tillbaka. Vanligtvis brukar jag starta om voice meter, men det vill jag inte göra. För om man startar om voice meter så finns det en risk att man måste starta om hela OBS. Nu continuar vi. Not too many guys got their stomach, but tack för att ni sa till, by the way. So now, I'm wondering if yous are ready to take the next step. Yeah, sure. What next step? I'm talking about taking somebody out. Just because someone points his finger at him and tells you to do it. I was in the war, Mr. Garino. All I did was kill people I was told to kill. People the president pointed his finger at. That's good. The president. Yeah, I like that. Yeah. But you're talking about the Krauts, right? You know, the bad guys. That's not what I mean. Understand? Yeah, I understand. Good. We need guys like you. Guys who can follow orders without asking questions. You handle this next job like you handled the last one. And there's a good chance you'll be accepted into the family. After you pay the initiation fee, of course. And how much is that? $5,000 apiece. That's a fucking fortune. Hey, nobody said it was cheap, huh? But trust me, the benefits far outweigh the cost. I'll leave it up to you two to decide. Henry's gonna fill you in on the rest. I'll see his guys later. There you are. Hey, your boss. You take care of that thing we talked about yet? Yeah, yeah. It's all under control. That's what you said the last time. Don't disappoint me again. Boss, Now come with me. We got some other business to discuss. So, Henry, what kind of job we talking about here? I gotta take a guy out. It's my contract, but thanks. I need some help. That's where you two come in. Who's the lucky guy? Some fat fuck from across the river. The guy's been warned, but he thinks he's untouchable. Ooh, det här uppdraget var demot till spelet, kommer jag ihåg. Somebody tried to take him out once before. På tiden det fanns demos. And? Let's just say they slightly underestimated him. How much is slightly? Fatally. That's a fancy way of saying they're dead, right? Hey, they fucked up. We won't. I rented an apartment across the street from his business. We'll sit there and we'll wait till that fat fuck shows up, and then boom, we blast his ass. How are we gonna do that? With an MG42. Do I call Angre with foot? Never mind. Continue. Where are we getting an MG42 from? Harry. Yeah. He's a vet like you. He's got a private little gun shop over in Kingston. You can get your anything from a pea shooter to a bazooka. And you don't need no fucking gun license, neither. Okay, Joe and me will go to the apartment. You go pick up the machine gun at Harry's shop in Kingston. It's all paid for. Just tell him I sent you. After that, meet us at the apartment. It's in Sand Island, the building across from the distillery. Apartment 233. Okay, apartment 233. Got it. I'll meet you fellas there in a bit. All right, see you later.
Good luck, pal. Yeah. Pick up the hardware from Harry in Kingston. Let's do this. Fan, tar vi oss ut därifrån? Ja, där bort. Jag redan gått vilse i en jävla restaurang. I'll see you around. Oh, vänta! Oh, farligt. Det här känns som ett ställe som kan ha tidningarna. Dubbelkolla. Everything. You're in here early. Nice. Åh, det ligger något på marken där som jag inte kan plocka upp. Dubbelkollar. Jag säger inte att det är logiskt att det finns en porrtidning här någonstans. Jag säger att det känns som ett ställe devsen kan ha lagt in en porrtidning. Fan, det får man ju kolla efter varje gång man har varit här typ. Do you have a porn mag, lady? No? Okay. I'm trying to catch them all. Get in. Let's go. Jag håller med Nedrans lite om att man får lite, inte PTSD, men det är ganska ovibe med all den här snön när man precis har blivit av med den IRL. Skönt att inte ha snö. Just det. Och här borde det vara 60, va? Nähä. Trist. Victory Polka! Man förväntar sig att en sån här låt som heter Victory Polka, antar jag, skulle vara en polkalåt. Men det är det inte. Fan, är vi någonstans? Ja, vi är här uppe. Ja, det här är Kingston tydligen, uppe till vänster. Got it. Det kommer jag inte komma ihåg, men... Nu kör vi om. Brum, brum. Brum, brum, brumar. Oh! Jag tror inte brumar är här, för han brukar skriva senare i alla fall. Men jag kom på ett bra nickname för honom om han skulle vara en magiker. Han har ju Omar i WoW, alltså som Aromana. Men brumar är också lite så här, du vet, häxor åker på brooms och så vidare. Det är helt okej, Nick. Jag skulle kört in dit med bilen. Så jag gör det. Get in. Känns inte så värt, men... Stäng. Henry Tomasino sent me to pick up the stuff he ordered. Okay, come in. Var är mina subtitles? Just den här killen gillar vi, tror jag. Hello? So, you're the guy Henry was telling me about, huh? Yeah, you got his merchandise. Yeah, well, here it is. MG42, made in Germany. Hitler's buzzsaw, we called him. She's a beauty. 25 pounds, 7.92 caliber, 1200 rounds per minute, fastest in the world. 250 round belt, 3/4 mile effective range, and extremely reliable. I don't know what the hell you're hunting,
But unless it's in a fucking tank, sayonara, baby. Hey, you need me to show you how to use it? No, thanks. I'm familiar with him. I was in the service, too. No shit! Wait, you're kidding me. Where were you? What was it, Normandy, huh? No, Africa? All right, let me guess. Operation Husky. Yeah? What unit were you in? 504th Parachute. No shit, you were a paratrooper? That was kind of hairy, I heard. Yeah, well, it wasn't no picnic, I tell you. I got hit, so they sent me home. Yeah, any medals? Yeah, Purple Heart and a DSC. Whoa, wait, you got a cross? Let me tell you, they don't give those babies out for nothing. I was in Normandy. We hit Utah Beach. Yeah, that wasn't no picnic neither, but... When I was crawling over the fence on the way back, I poked my eye out on a fucking tree branch. Ouch. Well, hey, it was good enough for a discharge. Look, guy, I really gotta get going. All right. Hey, by the way, I'm Harry. Hey, Vito. Hey, good to meet you, Vito. Real good. If you ever need some hardware, you know where to find me. There you go. I hope you drove here. She's a big girl. Good luck. Hey, thanks. Nice to meet you, Harry. The gun's in the crate, and there's a couple thousand rounds in the van out in the yard. Take it. It's all paid for. Sweet. Thanks, bye. See you later. Kiss, kiss. Say hi to your mother for me. Trevlig kille. Ja, nu dumpar vi vår bil här då. Load the crate. Sweet. Drive the van safely. Då kör vi speed limiter on. Vilket jag hade gjort ändå, men... Wow. Jag skottas mig ut på vägen, vilken lilla douchebag. Vibes. Ah, den var typ kul när jag körde det. Wait.